شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ይብሩሱስ ምሳኹም ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግዝ ፈሻምሊን ግዝ ፍሪድ ግዝ ኖት ወርሜር እዝን ዝበለጸ መዓልት ዝበለጸ ቃል ድብል ናይ ንጎ ፕሮግራም ናይ ወደ ሃሪድ ዳግሊጋ ፕሮግራም መት በስተ ኡደት ፈተን በስተ ዳግን ስለዚህ ቀድም መግብ መቁራስኩም ነዚ ቃል ቆርሶ ኢናኒ አት ኤርፍሪኮስ አት ለሃ ኡደት ፈሽ ምክንያቱ ቀድም ስጋና መንፈስ ናይ ዓቢ ወደፋት ኢና ወር ክሮፕ ወር አንደስተረ መጽሐፍ ቅዱስ ስለምንካፈሎ ቃል ለዝተወደ ህይወት በመግላጽ መንባር ድብል Och då ska vi få ta del av att leva det fullbordade livet genom uppenbarelse. ዕብራውያን 10:7 I Hebreerbrevet kapitel 10 vers. ሽዑ ኸኣ ኣነ እንሆ ኣብቲ መጽሓፍ ብዛዕባይ ጽሑፍ ይሞ ወኣምላኽ ፍቓድካ ክገብር ኢለ እመጽእ ኣለኹ በልኩ Och det står så här i Hebreerbrevet kapitel 10 vers 7. Då sade jag, se, jag har kommit för att göra din vilja, Gud. I bokrullen står det skrivet om mig. ريهم ኢየሱስ ክርስቶስ ክመጽእ ከሎ ብዛዕባይ ኣብቲ መጽሓፍ ጽሑፍ ይመጽ Så när Jesus skulle komma det står att om honom var det redan skrivet i boken. ስለዚህ ኩሉ ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ ናብራ ተዳሪኹሞ ጽሑፍ ከም ዝብሎ ከም ጽሑፍ መሰረት እንዳበለ መጽሐፍ ቅዱስ ይዛረብ Och det är därför när Jesus var här och levde, det var därför han så som skriften säger, så som skrift, så det var så han levde sitt liv. بخلا أزراربا ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ቤተልሔም ክውለድ ኣቀዲሙ ዝነበረ ትንቢት እዩ Så när Jesus skulle födas i Betlehem, det var något som var redan skrivet. ኢየሱስ ክርስቶስ ናብ ግብጽ ክኸይድ ጽሑፍ ይነሩ Att Jesus Kristus skulle gå till Egypten, det var något som var redan skrivet. ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ መስቀል ክደይብ ጽሑፍ ይነሩ Att Jesus Kristus skulle gå upp på korset, det var något som var redan skrivet. ጎይታ ካብ ድንግል ክውለድ ጽሑፍ ይነሩ Det var redan skrivet att han skulle bli född av en jungfru. ስለዚህ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰብ ኮይኑና ምድሪ ክመጽእ ከሎ ንዝተወደአ እንድተጻሕፈን ሓሳብ ናይ እግዚአብሔር ንኽነብር ይመጽእ Så när Jesus Kristus skulle födas och leva sitt liv, att det var något att leva Guds vilja här redan. ስለዚህ ኢየሱስ ዝነብሮ ዝነበረ ናብራ ብምሉኡ ብምግላጽ ናይ ኣምላኽ ይዝነብር ነይሩ Så allt Jesus levde här, det var uppenbarelse av det som var från Gud. ምክንያቱ ኦሬዲ ዝተወደአ ህይወት እዩ ነይሩ Och det var för att det var ett liv som var redan fullbordat. ምክንያቱ ናትና መጻኢ ናይ ኣምላኽ ሕሉፍ እዩ Och det är för att vår framtid, det är något redan som det har blivit ett historia för Gud. ስለ ነብስ ወከፍኩም ኣምላኽ ዝወድኦ ዝጻሓፎ ዝሓንጸጾ ፕላን ዓላማ ህይወት ኣሎ För var och en av er, det finns redan plan och skrivet agenda från Gud för era liv. ኣምላኽ ስለ መጻኢኹም ኤቭሪቲንግ ጽቡቅ ይወድዩ ወይ Och det är för att Gud har redan fullbordat allt det bästa för era liv. መጽሐፍ ቅዱስ መዝሙር ዳዊት 139 I Psaltaren 139 vers 16. ከም ዝብል ካብ 15 ራእዮ Från vers 15 kan vi kolla. ብሕቡእ ምስ ተፈጠርኩ ኣብ ከርሲ ምድሪ ምስ ተኣለምኩ ኣዕጽምተይ ኣይትኸወላኻን ኣዒንትኻ ደቂ ከለኹ ረኣያኒ እተን ምዱባት መዓልታተይ ሓንቲ እኳ ከይነበረት ኩለን ኣብ መጽሓፍካ ተጻሓፋ እዩ Så från vers 15 står det: benen i min kropp var inte osynliga för dig när jag formades i det fördolda, när jag bildades i jordens djup. Dina ögon såg mig när jag bara var ett foster. Alla mina dagar blev skrivna i din bok, formade innan någon av dem hade kommit. ሪኹም ኩለን መዓልታተይ ኣብ መጽሓፍካ ጽሑፋት እየን ኢሉ Det står alla mina dagar blev skrivna i din bok. ብኸመይ እንተጻሒፈ እንተተባሃለ ድማ ጥቕሲ 17 ወኣምላኺ ሓሳባትካ ንዓይ ክንደይ ክቡር እዩ ቁጥሩስ ክንደይ ዓብይ እዩ Och om man undrar på vilket sätt de blivit skrivna, så får vi svaret i vers 17. Hur ofattbara är inte dina tankar för mig, åh Gud? Hur väldig är inte deras mångfald? እግዚአብሔር ኣምላኽ ስለ ነብስ ወከፍኩም ኣዝዩ ጽቡቕን ባህ ዘብልን ደስ ዘብል ህይወትን ጽሒፍ ወዲይዎ እዩ Och det är därför Gud har skrivit för var och en av er det bästa, det som är gott och behagligt liv era i boken. ስለዚህ ኣብ ነብስ ወከፍ ናይ ህይወት ጎደናና ነቲ ንሱ ዝጻሓፈልና ብትኽክል ከምብረና ዝኽእል መንፈስ ቅዱስ ሰዲዱልና Och det är därför för att vi ska kunna leva det rätta livet som han har planerat för oss. Han har skickat oss sin heliga ande. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ዮሐንስ 16:13 Så i Johannes evangeliet kapitel 16 vers 13. እቲ መንፈስ ሓቂ ምስ መጸግና ንሱ ዝሰምዖ ዘበለ እዩ ዝዛረብ እምበር ካብ ርእሱ ኣይዛረብን እሞ ንሱ ነቲ ዝመጽእ ከፍልጠኩም ናብ ኩሉ ሓቅውን ክመርሐኩም ኢልና Och det står så här från vers 13. Men när han kommer, sanningens ande, då ska han leda er in i hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv utan bara tala det som han hör. Och han ska förkunna för er det som kommer att ske. ሪኹም መንፈስ ቅዱስ ንመጻኢና ነቲ ጽሑፍ ስለ ዝፈልጦ ስለ መጻኢና ንዓና ብምግላጽ እንዳር ኣየና ብመገዲ ሓቂ ዘበለ ኩሉ ንኽመርሐና ይባና ኣሎ
Och anledningen till varför den heliga ande har kommit in i våra liv, det är för att han vet redan vad som är skrivet om oss. Så han kommer hit för att uppenbara och leda oss in till det. That's why መንፈስ ቅዱስ ኣብ ህይወትና ዝገዳስ እዩ Det är därför den heliga ande är väldigt viktig för våra liv. ንመዓሙቕ ኣምላኽ ንምርምር ንሱ እዩ Det är den som vet djupet av Gud. ብልክ ዝመጽእ ዘሎ ዓመት ኣበይ ክትርከብ ኣለካ ድፈልጦ መንፈስ ቅዱስ እዩ Och det är endast den heliga ande som vet exakt vart du borde befinna dig om ett år. ምስኡ ሕብረት ብምግባር ንመጽሓፍካ እንዳርኣየካ ንዕኡ ኸምብረካ ኣፍቅደሉ Så genom att ha en relation och umgänge med honom så tillåter honom att visa dig vad som är skrivet om dig i boken och börja leva det. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrade. Guds frid.